Hej och välkommen. Det är Nick Agrian. Jag ska gå igenom primtal och delbarhet i matte 1b och matte 1bc till och med vux. Primtal, vad det handlar om? Primtal. Många elever förstår inte riktigt vad det är primtal. Men kanske jag kan också säga sammansatta tal då. Så att ni får se vad är skillnaden mellan dem. Så jag ska ge ett exempel på sammansatta tal. Jag kan till exempel ge 6. Och 6 kan jag ha som produkt till 6 multiplicerat med 1. Eller 3 multiplicerat med 2. Ser ni att jag har olika sätt att multiplicera. Eller jag kan säga att jag kan dividera 6 med 3. Jag kan dividera 6 med 2. Jag kan dividera 6 med 6. Och jag kan dividera 6 med 1. Då heter det en sammansatta tal. Jag har 1. 2, 3, 4 sätt att dividera. Primtal däremot, till exempel, kan börja med det enklaste. Det är 2. 2 kan jag bara dividera med. Eller kan jag ha faktor som 2 multiplicerar med 1. Det finns inget mer. Eller jag säger så här. Jag kan bara dividera 2 med 2. Och 2 med 1. Det är samma med 3. Så har jag 3 multiplicerat med 1. Då kan jag bara dividera 3 med 3 och 3 med 1. Om man hittar bara det här två stycken, den här inget annat, då heter det primtal. Men om man hittar mer än 2, som i sexan där, då heter det en sammansatta tal. Produkt, till exempel vi har 12, den heter en produkt av olika tal. Till exempel, som jag sa innan, kan multiplicera 12 med 1, 6 med 2, 4 med 3. Och sedan det finns en till som heter 2 multiplicera med 2, multiplicera med 2, med 3, förlåt. Med 3. Det här är också 12. Men den sista är väldigt speciell. Den heter primtal faktorer. Varför heter den primtalsfaktorer? Därför att alla tal som finns i den är primtal. Så ni måste kunna förstå först vad det är primtal. Och vad är sammansatta tal innan ni kan göra primtalsfaktor. Den andra, de är vanliga faktorer bara. Men den här tredje är väldigt speciell. Ska vi titta en gång till. Den som ni har i er bok, 30. Den kan vara produkt till 30, multiplicera med 1. Vara produkt till 15, multiplicera med 2. Den kan vara produkt till 5 multiplicerat med 3 multiplicerat med 2. Den här sista kallas primtalsfaktorer. Det är väldigt, väldigt viktigt sen när ni ska räkna att ni måste förstå hur man primtalsfaktoriserar. Delbarhet har ni gått igenom. Jag tror det redan börjar i sexan redan. Ja, jag tror det. Men jag är säker att det är i sjuan redan har vi börjat. Så delbarhet. Det finns, som jag har sagt, primtal kan ni bara dividera med sig själv och 1. Allt annat, till exempel motsatsen till udda.
jämna tal. Till exempel jämna tal 2, 4, 6, 8 och 0. Alla tal som slutar med jämna, eller 2, 4, 6, 8 och 0, då kan man dividera det med 2. Alla siffror, till exempel om att det slutar med 5 och 0, då kan jag dividera det med 5. Alla siffror som slutar med 0, eller alla tal, inte siffror, alla tal som slutar med 0, då kan man jag dividera det med 10. Så de reglerna kan man förenkla livet som elev. Och det finns också som heter testet för att kunna se om man kan dela det med 3. Till exempel jag har 97. Så vad jag ska göra är jag adderar siffrorna. Den heter siffersumma. Så 9 adderar med 7. Då får jag 16. Om den här frågar jag mig själv, kan jag dividera 16 med 3? Om svaret är ja, då kan jag dividera även 97 med 3. Med heltalsvar då, om man säger så. Men om svaret här är nej, då kan jag inte det heller. Men till exempel 145 till exempel. Dividera med 3. Så tittar jag om jag kan göra det. 1 plus 4 plus 5. Plus 5. Kan jag göra det? Nej, det var 10. Det går inte. Men 126 då. Dividera med 3. Kan jag dividera det med 3? 1 plus 2 plus 6. Det blir 9. Det svarade ja. Jag kan dividera den här. Därför 9 kan jag dividera med 3. Men inte de två exempel som jag gav. Så om det är jämna tal så kan man dividera det direkt med 2. 5 och 0, 5. 0, det är 10. Och adderar man siffersumma så vet man att om det är, om man kan dela siffersumman med 3 så kan man dela hela talet då med 3. Okay, jag skulle i nästa video så går jag igenom de exempel som finns i er bok. Det här är bara ett exempel. Jag kan väl göra det direkt då. Till exempel ni har 42. Jag kan ta en annan penna kanske. Ni har 42. Det finns olika sätt hur man faktoriserar. 42, det är jämna tal. Så kan jag göra med 21. Multiplicera med 2. Och 21 kan jag multiplicera med 7. Multiplicera med 3. Multiplicera med 2. Det är redan F. Primtalsfaktor. Det finns också som heter faktorträd. Nej, 42. Inte 47. 42. Så kan jag multiplicera den med 21 och 2. Och den här, så länge det är inte primtal så jag kan fortfarande faktorisera den. Så har jag 3 multiplicerat med 7. Eller 3 gånger 7. Eller 7 multiplicerat med 3, menade jag. Och den här som ni, om ni har slutat, den här som är underst. Det heter primfaktorer som vi har fått där. Och jag går igenom, eller jag ska försöka lösa alla uppgifterna. Men om jag inte hinner så hoppas jag att ni har lärt er, eller du har lärt er lite om den här genomgången. Ha det gott!